Hallå! Jag glömde stänga dörren, ursäkta, vänta lite igen. Hallå på er, jag är sexuella predator. Dra igång med... Dra vidare i... Oj då, ursäkta mig. Jag måste kontrollera det där med muspekaren lite grann i spelet. Vi ser ju hur det blir här. Det går inte att köra spelet i fullscreen, så att... Vi loadar. Fan vad vi skulle nu igen. Jag kommer inte ihåg riktigt. Jag ändrar mic nu, men nu kör jag... Ner här går inte, va? Jo, det går ju faktiskt att gå ner här, okej. Jo, det spelet är inte, som jag sa i senast, andra tre gångerna, spelet är inte så kul att spela, men jag vill fortsätta ändå för att handlingen är så jävla bra. Jag har en billig pizza framför mig som jag kommer att börja tugga på snart här, när den blir kallare. Den är så jävla varm. Jag tror jag ska gå upp här. Musiken i spelet, som sagt, är helt sjuk. Jag tror ett vackert spel än så länge. Jag tror jag ska upp då. Eller ska inte jag ner här eller? Jag går ner igen och kollar ett tag. Den här är så konstig den här, men jag får mig att interagera med den här. Oj. Ursäkta mig igen, det är jag som är CP här. Det här blir bra. Jag tror jag ska tillbaks upp. Jag ser här att det finns ingenting jag kan interagera med. Allt är åt helvete. Ut på vägen går inte att gå så långt heller. Ja, det är upp jag ska. Det är upp jag ska. Ni får läsa själva när ni pratar, när de pratar också, så jag vill inte störa. Det känns vint och... Åh oh, jävlar, aha, okej. Okay. Vilka poäng det är för? Det är ett långt spel dock. Det är 4-5 timmar långt. Det är lite för långt känner jag kanske, men det kanske inte är. Det är, jag tror handlingen är så jävla bra så att... Eller den är bra än så länge. An incredibly gorgeous game story-wise. Här då? Nej, okej. Vi ska gå till huset då, antar jag. Vi får reda på att gubben som vi ska ta till månen, hans köna diggar ju lighthouset extremt mycket av någon konstig anledning. Jag tror ju det är för när de var små, de har växt upp tillsammans och allt det var... This is where the house used to be, isn't it? Okej, okay. Jag skulle hitåt alltså. Åh, oh, här har vi någonting. Den där var ju dyngsvår att se. Jag ska se vad River säger här. Vad snackar de om?
Anja är Lighthouset. Det vet ni om ni har sett alla part. Sen kastar den där alltså till... Skevt det där var, vad fan? Nu har vi alla, ja. Ska jag se det här? Det är liksom... Stämningen är så jävla vacker i spelet. Jag gillar det någon på det sättet, ja. Det är bara gameplayet som är lite tråkigt, men annars är det allting klockrent. Det är vackert som fan. Nu skev jag runt rätt så rejält, det gjorde jag. Så går det att göra. Wow, nu vart det jobbigt här. Ja! Jag nailar den. Nu då. Ryggsäcken, okej. Everyone with it is different, ja, vad fan. Ja, de har syndrom. River och Isabel, de har samma syndrom, men det är alltså... De som har syndrom betyder kända annorlunda liksom. De är inte exakt samma saker, det är det de menar, tror jag. Har hon svårt att uttrycka sig typ eller någonting? Fast hon... Hon känner allting, men hon har svårt att uttrycka sig eller? Förlåt om jag smaskar som jävla idiot här nu. Hon är ju okej, hon är normal. Hon har någon skada alltså, River, så att hon inte kan vara social på ett normalt sätt, kan man säga.
Aha, okej. Okay. Isabelle har ju samma skada, men hon har ju kämpat att bli skådespelare i livet för att det är den enda alternativet hon hade, för då kan hon låtsas att hon är någon som hon inte är. Fan vad grymt det här är. Nej. Alltså, han som gjorde musiken till det spelet vill jag bara... Han äger. Han har någon skada alltså. Och något slag. Det är han som vinner minnet på. Så John, som kommer den kanske honom blir. Why haven't you read it since, son? What the fuck happened nu då? Vad ska man säga? Det är intressant, vad fan det är.
Jag har ingen aning. Monkey skriver jag. Jag har ingen aning. Jaha. Hur tar bort nu då? Kan jag inte ta bort? Jag hör klicken, okej. Okay. Monkey gick inte, fick inte stå. Vad ska vi ta då? Vad fan? Dog. Då vi se. Ska jag veta det alltså innan jag... Vad fan händer nu då? Tobias! Tobias, mitt namn ju! Kobra är det, okej. Okay. You should have just googled it, just det. Det är ju den här tiden, det är ju inte baktiden utan... Det är våran tid här typ. Den som är där, okej. Okay, men då är det är Kobra som skriver alltså. Kör igen. Jag känner till henne också. Jag har sabbat lite förut så. Jag tror han haft det jävligt hårt den här jobbigt han här. John som han heter. Hon fick någon skada, men jag fattar rätt, så hon inte kan prata ordentligt för henne. Så hon inte uttrycker sig ordentligt och... Hon ville att han skulle se upp till... Eller ta hand om... Lighthouset, så han byggde ett hus där så det inte skulle rivas ner. Och så gjorde han det för hennes skull så hon kunde titta på det hela tiden och grejer. Sen ville han till månen. Och hon gjorde kaniner hela tiden också sen och mådde dåligt och fan det. Alltså det är så jävla skevt det här. Såna där origami-kaniner gjorde hon. This shit is crazy, yo. Jag fixade det på en gång. Jag kommer ju mer än hälften alltså. Vi ska kontrollera tankarna, tiderna här. A glass of pickled olives. Ja, det är land som fan. Ja, såg det. Går det inte att finnas något mer här? Ra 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 ra. Ha ha. Ja,
Jag går uppåt först. Jag egentligen borde jag gått neråt först. Men vad fan, jag går uppåt för jag skiver. Nej, jag går neråt för nu har det varit långt upp här. Känns fel enligt magkänslan att gå uppåt först. Kan vara någonting jag missar här nere. Nej, det gjorde jag inte. Bra. Då kan jag må bra av att gå upp. Nu är de lite yngre här. Nu är de i... Vad fan kan man vara? Jag tänker på studenten typ. Nu ska vi se. De har gift sig här, eller? Nu har de precis döper den här till Anja. Fint svar. Precis gift sig, tror jag. They got married, man.
börjar han dregla när han ser giftermål, okej. Okay. Now pronounce you husband and wife. Goigt ställe att gifta sig på. Jävligt goigt. Månen är ju druppen för att... Ja, det är så det är. Jag vet varför han vill till månen. Han... Hon vill ju. River vill ju att John ska se över Anya. Se över Lighthouse. Av någon anledning. Om det var nu för att de gifte sig. Om det var därför eller någon annan anledning. Därför vill han ju ta sig till månen, för månen kan man säga bevakar Anya så att säga varje kväll. Så är det kanske. Fan sitter det här då? En till här. Nu ska vi se. Där är den. Så jag tror. Nej, det var inte så mycket mer än så. Varför är det inte film på det här eller någonting? Om jag var filmregissör skulle jag bara, okej, det här är jag film på härnäst. Det här blir film på. Vilka fan skulle spela de här två, tro? Det är fan svårt det. Det är jävligt svårt det här talat. Någonting händer nere. Ja, det är ju Joe. Det är ju han och hon ju. Det är River och John, vad fan. Nu kör du över kaninnervet upp så här det var, eller? Ja, eller hur? Fick hon den där eller någonting, tror jag. Jag vet anledningen som hon fick den här av någon, en kanin eller vad fan, eller har eller vad fan det är, rabbit, och det är kanin.
What the fuck? Vill hon inte gifta sig kanske? Nej, ja fan, vilket skeveri. Neil skevar bara. Rätt över huvudet med. Det går fort fram nu i spelet, känner jag. I tiden. Hur fan kan de... Den artiga överköpande skiftmål, men då går man ju inte göra och göra massa jävla origami rabbits 24-7 heller. Efter, det är något skevt där ju.